Vi ska gå vidare med att se upprörande bilder från New Lenox i USA. Det handlar om en busschaufför som slår en autistisk sexårig flicka i ansiktet. Inte bara två gånger på en skolbuss. Och det här är övervakningsbilder från skolbussen som kom fram lite av en slump faktiskt. Det är nämligen så att den här flickan har svåra talsvårigheter och kunde inte berätta om händelsen för sina föräldrar. Istället var en anställd på skolan där hon går som såg henne bäras av den här skolbussen och förstod att någonting allvarligt hade hänt. Den här personen hade själv då kollat upp övervakningsbilderna och sett den här chauffören slå flickan i ansiktet. Därför kunde en utredning inledas och nu så håller man på att försöka ta reda på vad det är som har lett upp till det här och vad följderna kommer bli för den här chauffören.